Välkomna alltså till uppdrag 2 i Operation Gettysburg, de svarta hattarnas anfall. Vår insats under förmiddagens uppdrag väckte en hel del ögonbryn. Vladimir Putin har uttalat sig om NATOs växande aggression och president Erdogan i Turkiet, alltid en vän till vad vi håller på med, har manat NATO till försiktighet. Framförallt nedskjutningen av två mainstay-plan och de stora förlusterna tagna av bombflyget verkar ha irriterat ryssarna. Men även Rysslands inrikesminister har uttryckt en oro för att man med blott mot har förstört en rysk infrastruktur. Att det som förstördes för befann sig i Georgien verkar han inte tycka sådär jätteviktigt. Förstörelsen av broarna har hindrat fienden och har framförallt satt käppar i hjulen för deras planer. Vi har tappat två flygfält. Kutaisi, som blivit så förstört av ryska bomber att det inte kommer kunna sätta sig bruk igen under konflikten. Samt Senaki, som intogs av fiendens fallskärmsjägare. Under de senaste timmarna har flygplan landat och startat från Senaki för att lasta av soldater. Vi måste göra ett mycket snabbt motanfall för att hindra fienden med hjälp av flygfältet skydda sin övergång av floden. Om fienden reparerar broarna ostört kommer vi ha problem. Vi har identifierat tre stridsgrupper som vi döpt till Longstreet, Ewell och Hill. Dessa är under befäl av en okänd rysk general vi kallar Lee. Till detta kommer en bataljon tjetjenska Kaidorbryter, hur man nu ska uttala det, kodnamn Picket, som på grund av sina krigsfilmer där de stormar Senaki, vilket redan visats vara fejk, hånfullt har döpt till Instagram-divisionen på sociala medier. Fienden har dessutom flyttat fram sina flottenheter närmare den georgiska kusten. Vi ska försöka hantera det under kvällen, men det är viktigt att ni avhåller er från att ströva allt för långt ut över vattnet. Där kryssaren Moskva agerar luftvärnsplattform. Enfield och Springfield kommer få instruktioner att rensa Senaki från fienden. Chevy kommer återigen slå till mot fiendens stridsledning, då vi insett att fienden har tagit eventuell förlust av mainstay i beräkningen. Stridsgrupp Grant är just nu på väg upp för att förstärka vid Engurfloden. Vi kan helt enkelt inte avvara hela styrkan för att återta Senaki, utan kommer avdela en pluton stridsvagnar och en förstärkt pluton mekaniserad infanteri som anfaller från två håll. Det är från norr, vilket är stridsgrupp Sherman, och öster, vilket är första pluton ur stridsgrupp Grant. Er uppgift blir att rensa flygplatsen från fientliga mål. Men var försiktiga då fienden tagit över åtminstone tre ZSU-23 som stod parkerade vid flygbasen. Och detta samt annat luftvärn kommer behöva slås ut först. Det som flyger kan ni lämna till Springfield såvida det inte gäller självförsvar eller om ni har riktigt bra läge. Var noga med att identifiera era mål. Ni kommer att bli informerade när egna styrkor avancerar mot Senaki och kommer då båda hålla inne med all eld som inte är på ett bekräftat egentligen mål. Och återigen, identifiera era mål står två gånger, därför att om jag bara sagt det en gång, han har sagt det någon gång. Vi har också en viss föraning om att urlastning av stridsvagnar pågår på Senakis platta, så att ni kan tänkas vilja ta hand om det efter luftvärnet. Som ni ser så kommer Enfield ha en väldigt kort flygning till målet. Senaki ligger inte långt bort alls och ni borde kunna upprätthålla en kontinuerlig bekämpning av Senakis område. Flyga dit, skjuta, ladda om. Springfield kommer göra Enfields uppdrag lite enklare genom att stoppa tillförseln av förstärkningar till Senaki. De två primära målen kommer vara två kompanier av legosoldater från Wagner som lyckades undkomma Enfields anfall i morse. Dessa har satt sig i rörelse och med sina BMP-1-vagnar dessvärre har goda möjligheter att orsaka förluster på stridsvagnar och stridsfordon med sina pansarvärnsrobotar. Likaså har vi noterat en ökad aktivitet hos ryska luftlandsättningsförband och attackhelikoptrar. Det finns åtminstone 6 stycken IL-76 lastade med lätta stridsfordon som kan landsättas direkt på fältet utan att planen faktiskt behöver landa. Samt 4 Mi-24P baserade i Skumi som vi är oroliga för. Det
Tillsammans med ryska och abkhesiska Su-25 Frogfoot kan dessa flygplan ställas till problem bland egna styrkor. Springfieldet hanterar främst markmålen. Springfield 2 hanterar luftmålen understödda av Springfield 1 där det behövs. Luftmålen kommer alltid ha prioritet över markmålen eftersom markmålen kan slås ut efterhand. Brytpunkt 1 är navigeringspunkt Pody. Brytpunkt 2 är fientligt artilleri som är vårt främsta mål. Det kommer vi slå ut först. Brytpunkt 3 och 4 är patrullpunkter för att stoppa fiendens förstärkningar. Och Springfield 2 bör spana västerut. Fienden kommer från vattnet. Återigen, vi behöver också identifiera våra mål så att vi inte skjuter på egen tropp. Vårt målområde är lite större, men efter att vi slagit ut artilleriet kommer vi hålla oss på vår sida av floden här. Chevy, trots att fienden förlorade två mainstays och avhöll sig från att flyga fler av dem under dagen så har fiendens förmåga till stridsdelning inte degraderats. Georgierna har informerat oss om att det finns en försvarslinje som var avsedd att användas under kalla kriget om Turkiet någonsin gick in i Sovjetrepubliken Georgien. Den här linjen består av master som kan kopplas in från olika platser med befälsfordon på lägre mark och på grund av bergens höjd och Georgiens platta terräng fungerar mycket bra för att skapa sig en bild av vad som finns både på vattnet och i luften. Målet har tilldelats kodnamn Archer. Operation Black Hat har för avsikt att beröva fienden denna tillgång. Det kommer bli ett komplicerat anfall. Det finns två SA-10 batterier bakom bergen, i Nalchik och Beslan, som ligger inom räckhåll för att ingripa mot er operation. De skyddas dessutom av SA-6 batterier. Befälsfordonen är dessutom enligt spaning skyddad av kyrkavagnar, så att försöka anfalla från låg höjd blir även det svårt. Vi får helt enkelt välja pest eller kolera. Anfall högt med risk från SA-10 eller anfall lågt där närskyddet ser er. Vi har åtminstone exakta koordinater till målen och på grund av hur systemet är byggt måste fiendens fordon stå nära varandra. En bomb per befälsposition borde räcka för att slå ut dem. Brytpunkt 1 är uppsamlingspunkt för koordinerat anfall. Brytpunkt 2 och 3 är befälsposteringar. De övriga är master. Och masterna finns uppe på bergen och befälsposteringarna nere i dalarna. Chevys uppdragskarta. Vi vet inte exakt hur långt SA-10 räcker in över vårt operations- eller Chevys operationsområde här. Men vi kan i alla fall utgå från att SA-10 kommer vara ett rejält störningsmoment under uppdraget. Radiokanaler har justerats sedan förra gången och blivit lite tydligare. Så att förhoppningsvis ska vi ha bättre kommunikation än förra gången. För de plan där det finns specialinstruktioner så står de skrivna här. Landningsinstruktioner. Vi startar och landar bana 07, precis som förra gången. FARP Alpha. Landa bana 80 och starta bana 80. Och FARP Bravo, samma sak där. Vi landar bana 34, taxar till Tolo och startar bana 21 vid behov. Så, jag öppnar nu fältet för frågor. Ja, Shooter, du kan taxa när du är redo. Yes, Shooter här. Jag taxar omedelbart. Efter start kommer jag hålla zon 3 tills vi är på kurs mot brytpunkt 1 och sen så behöver vi bara finula oss lite. Vi kommer använda Akan-kapseln i det inledande anfallet mot artilleriet. Det finns inget luftvärnshot i området så vi borde ha siktskottfält. Vi kör start i kolonn precis som förra gången alltså.
Alla Springfield 1, Fenton. Målet i sikte. 4 artillerienheter på ett fält och en rad med lastbilar längs med vägen. Prioriterad måltavla är själva artillerienheterna. Jag går på vänster mitten. Jag tar höger. Jag tar vänster. Shuru går in. Förlåt, det lät som att du sa höger. Det är åtminstone 2 mål ibland. Shuru går mot mål höger. Shuru angriper mål höger. Okänt hur mycket ammunition jag har kvar dock. Weaver på väg in Alfas riktning öst. Shuru på väg ut. Shuru har tomma kapslar, bedömer att artillerimålet är nedkämpat. Är det någon som inte håller med det? Alla Springfield. 2-0. Vi har fientlig transportstyr på väg in mot Senaki. Jag säger igen, vi har fientlig transportstyr på väg in mot Senaki. Engagera och skjut ner omedelbart. Kör vi 2-2 här. Vi har fientligt flyg framför oss som är okänt. Eller okänt flyg i alla fall. Shooter, Fox 2. Kolla så att det inte är Springfield 2 här. Då. Ja, inte vid kusten. Weaver, Fox 2. Bingo. Kör 2-2 här, vi har flygplanet då i målområdet för våra Hornets, så IFF återkommer negativt.
Shooter, splash, två stycken transportflygplan. Det är nu flertalet mål, det är nu flertalet mål. Prioritera ert uppdrag om ni inte behöver självförsvara, och sen kan ni ta hand om motståndarna at will. Bilden för det, två plan håller på att landa på Sanaki. Jag uppfattar att vi engagerar dem just nu. Rifle! Foxtop! Dash! Foxtop! Flash! Weaver, RTB. Chevy 1 inleder anfall. Okej, då följer Chevy 3 efter. Det lämnar med flera mines bakom. Håll er låg tills vi är Magnum i alla fall. Okej, vi gör klart det här varvet vi är på och sen går vi lågt. Rifle! Springfield, round slam. Vad för den som håller på att gå in igen? Okej, Chevy 3, nu får ni visa vad ni går för. Ja. Lite traffic, Springfield 2 tar banan 07. Jävlar, en hawk flög framför mig där. Ja, Weaver ser målen. Går in för anfall, right on. Shooter dit då. Rifle. Snyggt anfall. Kör vi tvåan finalbanan av. Rifle. Kör du på väg in igen?
Rifle. Rifle. Yes, jag ser dem. Tre stycken, klockan 12. Jag har kanon, så jag kan försöka plocka så många jag kan. Box 2. Jag tror jag fick två med en robot. Ja, jag tar front. Rättelse, det var bara en. Jag tyckte splittret tog ut som två, men jag går in för ett anfall till. Det ligger här ovanför Marshall och EM-pappen här och som händer. Springfield 2 är på väg in också. Vad är situationen för Chevy 3? Jag har inte hört någonting från dem. Har de överhuvudtaget släppt några bomber? Och du! Väldigt disintegrerad MI-8 där. Jag tror att det var alla. Du har en engelsk tålamod, Shrimp. Jag lovar att du kommer upp i luften snart. Springfield 2, final på biljetten. Springfield 1 av banan komplett.